Hej och välkommen till kanalen. Idag tänkte jag göra mig lite käk här ute i skogen. Så häng med. Idag har vi minus 15 grader. Och det känns som att det är februari. Som sig bör. Då jag bär med mig någon form av flytande bränsle så brukar jag alltid se till så att jag har det inkapslat så att det inte flyter ut i ryggsäckar eller så. I det här fallet har jag dubbla påsar. Något som är viktigt om man håller på med snö och brännare är ju att se till så att man inte petar in så mycket skit och snö in i de här gängorna och där liksom allting ska flöda. Det kan ställa till det i värsta fall. Det gäller förstås också flaskan. Se till att skruva igen den här ventilen och jag brukar aldrig skruva igen dem så hårt så att då jag har lämnat dem. Så jag ser till att stänga även ventilen närmast brännaren. Idag kör jag med min Primus T-Lite och med det jag faktiskt uppskattar riktigt mycket det är ljuddämparen. Alltså den gör jätteskillnad. Så har ni en T-Lite och saknar ljuddämpare, ja, tips, skaffa det. Så har vi öppnat den här. Nu kör jag. Lättar jag på lite grann så vi får in lite bränsle. Jag har tagit ganska mycket.
Idag har jag tänkt testa någonting som heter Summit to Eat. Det ser ut så här. Och se, det är chicken fried rice. Har aldrig testat den här förut. Så det blir tämligen intressant. Så nu bara lågorna lägga sig lite grann. Ska testa öka på lite grann. Ja, missade. Jag har rent lyckats fått den här till att bli en trangabrännare. Jag måste verkligen ha hett i mycket bensin här. För den här ger sig inte så lätt inte. Som sagt, Sito Summit. Det är ingenting jag kanske ska ha köpt på egen hand. Den kostar 99 kronor om man köper den på handen. Men däremot så väger den bara 121 gram så att det är inte jättemycket vikt. Och det är ju någonting som är positivt. Kan man höra skoteråkarna. Nu kör jag max effekt på vad ett kastrull.
på brännan. Då ska vi se. Det luktar gott. Och i den här så finns det linjer. Det är lite svårt att se där. Kokar för fort. Det är en halv deciliter, tror det, ungefär. Rör jag om det här och sen ska det få stå i ungefär 10 minuter. Glöm inte bort den här. Den håller maten torr. Klämmer jag igen den här. Ställer jag ner den i den här byttan. Får den där stå kvar där en stund. Minuter. Jag har hett den här på off, vilket gör att den skickar iväg bränslet genom slangen och ut, och sen kommer då luft genom slangen och kommer ut, så den förbränner det sista som är i slangen. Då skulle jag nu vilja slå av den här, så då är det lämpligt att börja vrida av där borta här, ta lös den från bränsleflaskan. Och normalt är att jag har pumpen alltid i. Jag växlar inte mellan ett lock och pump om jag direkt efter ska göra ännu mer. Koka mer vatten eller snö. Ja, ska väl... Ja, jag känner mig mätt. Att jag har fått i mig lite energi och kan fortsätta. Gillar ni det jag har sett, så glöm inte att göra en tumme upp, och gör ni inte redan det så prenumerera gärna på kanalen. Det uppskattas. Kommentera gärna. Det är jätteroligt att se kommentarer. Tills nästa gång. Ha det bra. Det kommer mera.